Jag körde där och iväg. Ja, jag filmar. Då står de där och så gråter de ut, för de såg inget komma, ingen lågkonjunktur. Kistan är tom, ja det tömde de i fjol. I allt guld och grön skog glömmer de nog att kapitalet strömmar för fort. Då ingen sa, jag ser det kommer. Skrik du strejk tills du skiter på dig, för du har det nog för bra och du har det lite dåligt som kinesen. Han behöver inget fack, ska ni med? Skogen på Nej, men det är inte så jävla lätt att se. Du filmar mycket ditåt, måste vara rätt bakåt tror jag. Ja, men jag får ju med, men det är inte så jävla lätt att se för det går inte att vrida mot mig. Så kanske. Janne Björklund ser ryssen bak i hörnet. Jag blir fan skraj. Janne, vad gör vi? Ett intag i Gotland är svårt att återta. Trots stugliga galtar och gas. Rusta till tänderna, de ryser tillbaks. Yeah baby, jag ser det gå. Jag tror bestämt att jag ser det bra. Var jag vågar. Du vet vad det är med mig. Nu ser man massa saker. Och de säger, vi vill inte ha någon tvåpartistat. Och det vill inte Mona heller. Han är ganska sig oskyldig på att två sina händer. Vänster går till höger och höger går till vänster. Men framåt.